Jag tror att grönkålschips kommer bli den nya fredagsmysklassikern. De är jättelätta att göra. Bara i med olja. Och sen gäller det att se till så att oljan verkligen täcker all grönkålen. Så det är bara att massera in den lite. Bara lägg grönkålen som en jämnt lager på en plåt. In med dem i ugnen. Och sen så är det bara att skjutsa ut ångan lite då och då. Så blir de riktigt, riktigt krispiga och fina. Och här har de färdiga chipsen. Nu är det bara salta och sen äta. Supergott.